kort sammanfatta det kanske viktigaste principiella invändningen eller problemet med fackföreningsrörelsen, att det har en för stor makt, det har en enorm makt. Den kan när den vill, och den vill alltid då och då promenera över både riksdag och regering. Och det här kan inte vara rätt. Det andra är att den har, tack vare sitt stora politiska inflytande, också tillkämpat sig speciella fri- och rättigheter. Vilka kanske den allra mest vägande är det här frihet från konkurrenslagstiftningens förbud mot karteller. Det här betyder fackföreningens skapar karteller. Ja, det är en fackförening är en kartell av producenter. De producerar arbete. De har slagit sig ihop för att pressa fram bättre pris på sin var. Det har läst analogt med andra karteller i samhället som ju inte mer egentligen förekommer. De är strängt förbjudna i konkurrenslagstiftningen och sanktionerna är ganska stora. Men lagstiftningen har gjort ett undantag från första början för fackföreningsrörelsen och lantbruksproducenter. Nu ska vi låta